Hej, nu ska jag visa min kanin Smulan. Hon sitter här och äter lite nu. Jag fick henne i lördags och nu är det tisdag. Och i söndag så blev hon precis 8 veckor. Så nu är hon 10 dagar gammal. Och hon är vit med rikspäls. Och hon har blåa ögon. Jag vet inte om jag ser det. Och här har vi en liten matskål. Ser ut så. Lite gurpig. Tar hon där i. Men jag är inte alltid gurpig där. Sen så har hon en vattenflaska här. Jag byter på kvällen och morgonen så jag gör med maten också. Och sen så har hon en platta här så att hon kan ligga upp här i boet. Så har hon en liten filt här. För när vi hämtade henne så hade vi lagt in den här filten här. Där då har vi klippt av en bit från filten och lagt in här till henne. Så att hon känner igen lukten lite. Sen så hade hon lite knäckebröd. Men nu har hon ätit upp det. Och sen så har hon några... Vi ska såga av en gren från vårt äppelträd. Och sen ska vi lägga in det till henne. För kaniner älskar äppelträd. Att gnaga på äppel. Trädsgrenar. Och så hon lite hö här när hon har ätit upp det mesta där. Så hon hö här uppe i boet. Så har hon spån här nere. Lite så. Och den här maten får hon. Det är få hela såna här skopor hon brukar få. Det ser ut att vara ganska lite, men jag ger henne på morgonen och kvällen. Smulan. Hon heter då Smulan. Hon är jättenyfiken, men hon kommer inte alltid fram så här och hälsar när jag kommer. Hon är lite svår att ta nu på det. Jag har inte så mycket mer att säga. Kan du säga hejdå? Hejdå.